det har ju att göra med min ålder såklart. Jag kommer att fylla 61 år nästa år. Då har jag jobbat 3 år som i den här tjänsten. Och jag ser helt enkelt fram emot att gå i pension och få tid till att göra lite andra grejer. Det är inga konstigheter med det. Hur skulle du själv sammanfatta din tid som vd för Handelsbanken? Det ska man aldrig göra. Sammanfatta och recensera sig själv. Det gör ju andra som bra, så att det vill jag inte kommentera. Men det här beskedet kom ju alltså efter en hel del kritik mot Handelsbanken och även mot dig på vd-posten. Har det spelat in i beslutet du fattat? Nej, inte alls. Alltså, Handelsbanken går mycket starkt. Därför känns det rätt även från det, ur det perspektivet att förbereda min pensionering. Vi har väldigt bra fart i affären och banken går ju riktigt, riktigt bra och står sig stark och har nått sina mål. Så att det har inte påverkat någonting och vi har otroligt mycket spännande på gång i banken. Så att framtiden ser väldigt ljus ut vill jag definitivt säga för banken. Du går ju inte direkt, du går nästa år. Ni ska hitta en ersättare till dig. Hur tycker du att banken ska jobba? Ska man ta någon intern från banken? Ja, det har jag inga synpunkter på. Det är styrelsen som bestämmer det. Men vad jag tyckte var viktigt, och det är därför jag gick till styrelsen så här lång tid i förväg, det var att styrelsen fick tillräckligt lång tid och att man säkerställde verkligen det till att hitta rätt person naturligtvis till att börja med, men jag sen även har tid och utrymme för att liten överlappning mellan den personen och mig så att personen har bra förutsättningar att komma snabbt in i jobbet. Så det är därför som jag tog beslutet att till styrelsen meddela om 9 månader i förväg datumet för min pensionering.